فكرتك وحركاتك يا بيتر بيورك. هناك شوف مباحثات سرية بين الأخ صفاء حمزة والأخ زيدون. ورعاية السويد ترفرف خفاقة. هاي السادة المشاركين في المزاد. ولا شو طلعوا من الطيور حمامات. Ja, då startar vi aktionen och vi hälsar såklart alla jättevälkomna hit till Skamnäs aktionen och jag är aktionsförrättare och duvorna tillhör då Boflygaren i Danmark, Bo Eriksson, Team Eriksson, va? En applåd för honom ju. هذا صاحب الطيور. Det är 25 stycken. En del är där förbud på och det kommer vi tala om vad som gäller med dem. Och Bo kommer att presentera, jag kommer att göra en översättning så att alla hakar på och hänger med. Jag har gått igenom listan flera gånger. Jag kan väl säga att om man känner till lite grann av europeisk eller toppkvalitet i världen så har vi de här idag faktiskt. Det är mycket enkelt. Toppar som har visat sig inte bara på papper utan även i verkligheten. Och sen är det ju såklart att då måste man gripa tillfället och vara på hugget. Komma över sånt här. Därför att det heter Team Eriksson. Det är för att de är 3 stycken. De har satsat jättemycket pengar och få in det här avelsmaterialet. Bara en av de som har berättat för mig för några minuter sedan hade de gett över 30 000. Och någon var 50 000. Ja, det är stora summor. Så är det idag. Ska vi börja med ettan, vilken är det? Den där, ja. طبعا الكلمة هي لرئيس النادي، نادي هلسنبورغ، يشرح بها عن ايش اسمه فريق إريكسون وشنو هم وايش قد صارفين على طيورهم وكذا، وانه طيور سلالات ابطال وكذا، ويعطي مقدمة يعني بس راح يتكلم هو صاحب الطيور. يتكلم طبعا اللغة الدنماركية. Og jeg skal det låne igennem, så går 3 hollandske navne igen. Fra Hart, Silfred Fleet og Royal Hoppes. Det er de 3 topslag.
stycken stora namn. Där har en Van Fleet och Hummus. Och den emellan där Van Fleet är ju den absolut senaste stjärnan som har dykt upp väldigt snabbt på den holländska himlen. Och då ska vi säga då att när det gäller långdistans så är Holland alltid nummer 1. Det är de holländska duorna som dominerar på långdistanstävlingar. Ja. Yes. Og katalog nummer 1, som vi starter med, det er en halv befaret han, krydset med en hummus. Det jeg kan sige om den her due, faren til اشرح عن الخطوط الموجودة بالطيور هذه. Red Messi er den bedste Barcelona-due, befaret han, de har. Faren til den her due er dens halvbror, faren til første international Barcelona i 22. Altså faren til den her halvbror er far til første international Barcelona i 22. Er det mig? Moren kommer fra Hummus, direkte efterlægget Pau, som er første S-due, 3 år i træk for Pau. Så det er simpelthen topmål for Holland. Jeg kan sige, at ham der her Son Red Messi, som er far til den her, han er også far til 4718, også, som er 4. S-due i Danmark og 8. S-due på en sjæl. Så den är prövad i Danmark. Ja. Toppresultat. Och så har vi sagt, det har vi kanske inte nämnt, men vi börjar på 500 och så går vi upp och så ser vi var vi landar någonstans. Och så får vi skriva också så vi vet att Yvonne har koll på det. Ja. Ja. Okej, har vi 500 på denna. 500. 2 stycken. 600. Ja, jeg tager 5. 6. 600. Har vi 700. 700 där borta. Har vi 800. 800. 800. Ingen på 800. Ska det gå på 700? 700 ja. Första, andra, tredje. Grattis! Vad heter du? Det var... Leo. Leo? Leo. Ja. Leo. شو اسمه انطى زايد على ذيك الحمامة وصارت من نصيبه. الله يطرح له بها البركة إن شاء الله. بعدين إن شاء الله إذا صارت فرصة نستعرض شهادة النسب. Okej, då har vi kommit till nummer 2. Och det är det som vi pratade innan om, Sil van Fleet, långdistans, absolut superslag i Holland idag. Var mästare i CLU 2023. Och man kan väl nästan säga att det går inte att köpa de där längre. Det går inte. Inte för normala summor. Och är det något som säljs nu så är det på topparenorna. Så att de är otroligt bra. Den her unge, vi købte 5 uger for sin Fleet i år, direkte efter hans mesterskab. Han er mester i CLU, altså hollandsk mester på langdistance. Vi har kun købt duer efter hans mesterskab. Så far og mor til den her unge er mesterskabsduer i Holland i år. Og det er simpelthen, det er duer i. Vi kan ikke få fat i dem mere, for pipa er allerede inde over, så prisniveauet er så højt, at det kan ikke være købt. Det her er den første, duerne var sene, meget sene, så det her er den første unge, der bliver lavet på dem. Og behøver kun en. Har jag 500?
600. Ja. Har jag 700? 700. 700. Det var det på hugget. Har vi 800? 800. 800. Japp. Har vi 900? 900. Ska det gå på 800? 900. Har vi 1000? Kom igen nu. Har vi 1000? Varför? Kan det gå för 900? Första, andra, tredje, 900. Lejon igen. Grattis! الفرخ الثاني اللي زايد عليه مسافاته طويلة طبعا. بعدين نشوف شو اسمه الشهادة. ايدك لي فوق مولاي. يلا وين؟ جق جق جق. هذا الثالث طبعا. هذا الفرخ عجبني حقيقة. Här ligger Justine i denna. Och på den andra sidan Justine هذا الدم طبعا مشهور. ما زال هو عايش هذا جستني وكتر. ايش اسمه مسافات متوسطة. طير ما شاء الله مبين عليه نشط. يعتقد 50% انه هو لو طيرة لو فح بس هو اعتقد 50% طيرة. Faren til den her unge er Justine-afstamning fra Mark van Onkel. I 2002 var her vi første gæst i Nordsjælland. Der var moren til den en helbror til faren her. Moren til den her unge stammer fra vores bedste avlshand, 705. Det er et barnebarn på Kittel. Han er far til 15 næststuer og 5 sektionsvin. Moren, den 38, direkte efter 705. Hun er 5 gange æstue i Danmark. 5 gange æstue. Det er en af de bedste duer, jeg nogensinde har haft. Hun er mor til den her. Så Justine blev krydset med Kittel, eller med Bygdig van Bultburg. Ja. Tack så du. Ja, då tar vi 500. 500. 500. 600. Så 600. Ja, 500. 600. Har vi 700? 700. Ja, 700. Har vi 800? 800. Har vi 900? 900, ja. Har vi 1000? Så 1000, va? Ja. Har vi 1100? 1100. Yes. Har vi 1200? 1200. Har vi 1300? 1300. Ja. Har vi 1400? Ja, vi går för 1300. Första, andra. Nej, 14. Va? 14. Du bjuder 14. Har vi 1500? Inga på 1500. Ja, 1500 sa vi. Har vi 1600? Ja.
Har vi 1700? Har vi 1700? Ja. Har vi 1800? Ja. 1800? نشط Har vi على 1900? أقل تقدير واحد يقول. Har vi 1900? Ja. Har vi 2000? Ja. 2000? 2000 كرون لحد الآن واصل. Första. Ja. Det är ingen som bjuder om. 2100. Ingen. Ska den gå för 2000? Första, andra, tredje. Fred, grattis! En applåd där. هذا الخير الجداد اللي هسه راح يزايدون عليه. Nej, 4. Nummer 4. Det här är ju absolut superblod. Och faren här ska Bo berätta om. Och vi kommer in på detta. Ja, varsågod. Katalog nummer 4. Det er direkte efter vores topafsand, Batman, for forfejrede han. Batman, han er far til 7 sektionsvindere med 3 forskellige hunder. Han er far til 1405 Robin, som er første national for Hof i Danmark af 1304 stuer. 1380 duer. Ja. Han er første national S-du i Danmark på langdistancen. Batman er også far til 5 S-duer, også med 3 forskellige hunder. Moren til den her er direkte fra Silvan Fleet efter hans topavler, de Elfpinder. De Elfpinder er blevet kort til Hollands bedste avlshand. Hvis I ser resultaterne, der står på morens side, det er det, han har lavet, de Elfpinder. Så det er vores egen super avlshand, parret med Silvan Fleets. En unge eller en hund efter Silvan Fleets bedste avlshand. Det kan jeg ikke lave bedre. Det är super. Absolut super, det är det. För de som har... Det gäller att säga vad vakna nu här för han är ett absolut toppgrej. Det vi kan säga här också det är att han förberett på denna. Och det är från 3600 till 3900. Då ska man lägga ett bud. Då får man lägga ett bud på 3600 eller 700. Har vi 3700? 3700? Lasse? Nej. Nej, jag fattar inte det. Jag känner att jag hade lite mer pengar. Nej. 3700? Ingen? Ska det gå på 3600? 3600, 1, 2, 3. Jag gick tillbaka till den. هذا راح يرجع إلى الدنمارك هذا الطير ما انباع بالسويد. Ja, det gick tillbaka till den. Nummer 5.
har vi där han är vitkläddad. Och ja, jag nämner väl nummer 705. Yes. Den her bunge er direkte efter vores anden superaftale, 705, Kittel 705. Kittel 705 er en fantastisk aftale. På nuværende tidspunkt, og han er altså fra 2019, så han har avlet i 4 sæsoner, der har han far til 5 sektionsvinder og 15 næste. Han er barnebarn på Kittel, de fandt på. Her er det et parring med en hund, vi kalder Kittel Diamond. Hendes far er bror til Olympic Rosita, og moren er efter Kittel. Så det er ren indavl på Kittel. Det her det er sprinten. Så tænker I, hvorfor sætter han sprinten? Det gør jeg af en årsag. Langdistanceduerne, det ved jeg alle. Det er lidt hårdere duer, lidt langsommere duer. Jeg bruger kittelduerne eller ikvanbundduerne til at krydse, for at give noget speed på langflugten. Derfor har vi det. Det her, det vil jeg næsten garantere for. Hvis man køber den her due, så får man noget ud af den i avlen. Vi kan tage Per, han købte en sidste år. Den var det mor eller far, jeg kan ikke huske. Mor til den, der vandt semifinalen i Vikingloft race. Så vi kan også afle i næste generation. Så det var det. Ja. Og en lille krølle, så ligner den sin far på en prik. Och jag 2200. 2200. Ja. 2200. Har vi bud på har vi 2500 för den? Ja, har vi. Okej. Med mig bud. Första. Andra. Tredje. 2500. Vem har köpt dem? Kommer vi till nummer 6. Och det är verkligen väldokumenterat långdistansblod. Emil är nice. Gånger från Vejda av. Yes. Det her, det er en rigtig langdistancedyr. Faren til den er fra Emil Denais, direkte efter hans topavlshandel. Der svar til Barcelona. Og hvis man kender lidt til begge prøvespor og Emil Denais, så kender man svar til Barcelona. Den har avlet super, og der fløj godt selv. Moren til den er fra Fejde Haren, en datter på Bartucelli. Og hvem er Bartucelli? Bartucelli var nationalvinder fra Arken i godt 24.000 duer. Så det er, så moren er direkte efter nationalvinderen Bartucelli. Det kan vi næsten ikke lave bedre. Och Balotelli såldes ganska direkt efter vinsten. Och mycket stora pengar. Och därför så är det ju verkligen ett fynd.
500. 500. Har jag 500? Maria, 500. Har vi 600? Uppe. 600. Har vi 600? 600 har vi där, ja, Leo. Har vi 700? 700. Har vi 800, Leo? Måste ringa Nils och fråga honom. Va? Jag måste ringa kollegor och fråga. Nej i alla fall. 800. Okej, har vi 900? Ska det gå för 800? 800. Första, andra, tredje. Okej, katalog nummer 7. Då tar ni vitpannan här. Det är fantastiskt blod i den. Bo ska berätta mer här, men jag kan bara säga så här att jag ligger för mig absolut allra bästa. Miluslinjen. Milus, han är född 02. Och jag vet inte om han producerade i fjol. Han är död. Ja. Men han befruktade henne till han var 18 år. En superhan i aveln. Så att det är helt unikt detta blodet här. Yes. Jamen igen, så er det et af de her kryds mellem hommestuerne og forfejrede harnduer. Det jeg kan sige om faren til den her unge, det er, at den er direkte efter Miss Taubes på Hommes. Og Miss Taubes, hun er første national S-stue i Holland. Ja. Og anden international for Pepe Young. Det er altså top. På morens side, så er det en datter direkte på Chanel Messi, som Peter har været inde på af Ua Milos og Messi-linjen. Hun er mor, den her du er halvsøster til 875, der er første S-ung i Danmark, eller i sektionen i midten. Den er mor, den er søster til nummer 1 i sektionen for Dresden, og nummer 2 for Lüneborg. Så de kan altså føve til her. Er det søster, halvsøster til det her? Okej. Fantastisk unge där. En hanunge, va? Ja, har vi 500? Har vi 500? Leon, 500. 600. Leon, 700. 700. Har vi 8? 8 år. Har vi 900? 900. Det är ett fantastiskt djur detta. Har vi 900? Ska det gå för 800? 900, Håkan. Har vi 1000? 1000, Marian. Har vi 1100? Har vi 1100? Ska det gå på 1000? 1100, Håkan. Har vi 1200? 1200, Marian. Har vi 1300? 1300, Håkan.
Har vi 1400? Har vi 1400? Nej, det har vi inte. 1300 när jag ser ut att landa hos Håkan här. Härligt. Första, andra, tredje. 1300. Grattis Håkan. Cool. Vad gick det för? 1300. Ja.